Jag sitter ute, alltså sitter ute och snackar med folk som egentligen inte kände sig tidigare och bara, ja, får en relation som man aldrig får glömma. Men alla fall, har ni ingenting bättre för er att stå här och kunna ta ut? För man kan säga att man får en gratis spelkonsol. Men om du skulle jobba 2 dagar så skulle du kunna tjäna ihop pengar och köpa det här. Jag har precis kommit fram på att jag har jobbat precis utan. Jag har faktiskt lägenhet. Trycker lite vitt här. Ja, precis.